Ja, nu ska jag visa en Marabou som borde faktiskt tas tillbaks igen. Som borde släppas igen. Det är den här Marabou Japp. Vanliga Japp finns kvar. Den här lilla Japp-chokladen. Men inte Marabou Japp. Marabou-chokladen med Japp-smak har ju tyvärr utgått. Folk har sagt att Japp finns kvar. Oj, nu är det upphovsperson på den bilden. Nu ska jag hitta den. Den vanliga Japp. Den här Japp, alltså den här Jappen finns kvar. Det här är den vanligaste Jappen. Den här Jappen ligger kvar i sortimentet. Men jag pratar om den här rackaren. Jag pratar om den Marabou. Det finns vanliga Japp som jag visade förra. Men den här borde släppas igen. Jag vet att det är några som har den som favorit. Marabou Japp borde släppas igen. Jag vet att den var riktigt god vara. Jag vet att jag åt den, men det var väldigt, väldigt många, många år sedan jag åt den. Jag tror det var 2015 senast jag åt den, måste det ha varit. Eller kanske ännu längre. Eller kanske inte så långt jag är. Mellan 15 och 19 kanske jag åt den. Jättesvårt svar på det, för att jag vet inte som jag äter av den. Jag borde ju ätit av den. Om jag gjorde det så var den god i alla fall. Det är bara två marabokakor som jag har tillat. Det är havssalt och blacksalt lakrits, så att, nej. Men Marabou Japp borde släppas snart igen. Jag tycker att den borde släppas igen. Det hade varit gott med Marabou Japp. Japp-chokladen plus Marabou mjölkchokladen ihop. Jag hörde att Beas Liv tyckte det var gott. Så att hon som inte gillar choklad gillar den. Så att, Så att ja. Vi får hoppas att Marabou Japp släpps igen. Och Marabou Hallon. Som en sommaredition det var. Och Marabou Quicklunch och Marabou Amigo. Alla de borde släppas igen. Det hade varit gott. Så. Men speciellt Marabou Japp vill jag helst ha tillbaka nu. Det är en Marabou jag faktiskt siktar på. Så den borde släppa. Vi kan göra den själv. Smälta Marabou klar. Och sen smälta ner lite Japp i. Man kanske kan testa göra den själv. Ska vi se om jag kan göra den en dag. Det ska vi se. Men det kan inte bli samma sak som den då. Men vi får helt enkelt se. Ja. Men det var den här lilla Marabou-videon. Men inte äta Marabou. Klar den här gången, men en annan slags Marabou-video. Ja. Ja, då tackar jag för den här Marabou-videon. Så säger jag gilla, kommentera, prenumerera, spring från delen som sin annons-video. Ha så bra. Hej.